Johanna Jojon Wallin, Sundsvalls Tanumklubb. Jullovsträning 23 december. Ser bra ut. Elin Sjölund, Sundsvall, jullovsträning. Sundsvalls Tanumbacke 23 december 2011. Jag kan inte fatta att det är jul imorgon, ja. Hej! Hej! Jag kan inte åkskydda! Jonathan Jontex Ödlund, även kallad Gibban Jontex. Åker slalom, Sundsvalls slalombacke 23 december. Och han blir bra och bra. Bättre och bättre. Han sladdar lite för mycket där, det ska vi ta bort. Vad säger Iban Jontex? Va? Vad säger Iban? Bra. Känns bra? Ja. Vad kan bli bättre då? Det vet du. Ja. Ja. Kan man åka på renare skär i branten? Kanske kan. Bra. Ja. Vad kan Jojo göra bättre då? Åka framåt. Framåt? Och Elin? Ingenting. Och Mats? Ja, bra. Jag gör bäst. Och Mats han plogar inte ens idag. Hej då. Gibban Jontex igen. Dags för Elin Sjölund Lind. Igen i Sundsvalls slalombackes nedre del. Till helgen ska vi öppna. Kanske hela vägen upp. Här kommer Elin. Har ont i knä, vet vi om. Snyggt. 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 Härligt! Då var det Johanna Jojon Wallin igen. Och så ringer telefon samtidigt. Jag har inte pratat med fickan här. Oj, oj. Snyggt! Snyggt! Berusning i trafiken ändå. Nej. De flesta har gjort av sig. Flesta nickar förbi fram mot det där låta. Då stod de lite för det. Jontex blir arg mitt i åket. Skriker fan. Där var det en argare. Oh jäklar, vad gör Jontex? Vad närgången det är. Ja. Tycker du om det då? Ja, nej. Schysst, schysst. Elin Sjölund Lind. Gibban Jontex. Fått lite tips nu från coach. Ska se om man kan få till lite skärantvingar. Han åker lite sladdig och men han åker ändå bra. Han är ändå gibbar, ska vi komma ihåg. Och vad säger vi? Va? Vad säger vi, gibban? Återkommer, va? Va? Återkommer vi? Nu är jag med Jure. Klara Bäcklund också åker här. Ska vi ta käpparna eller? Ja. Ja, Klara, välkommen tillbaks till slalomkarriären. Hur känns det, åkningen? Den känns väldigt dålig. Hur känns ljumsken då? Den känns bra. Ni gör det? Ja. Härligt. Ja. Då åker vi mer sen då. Jajamän. Hej.